Okej, så efter ett helt liv i arbete ser jag till en samhällsbelastning då. Hur fan är du? Vem är du att stå och peka finger åt mig? Vem är du att kritisera mitt liv? Vem är du? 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 Ja. När jag var liten fick jag lära mig att slå tillbaks, för ingen annan kommer slåss för dig, det lovar jag. De orden farsan sa satte sig i skallen på mig. Så håll upp garden pojke, annars kommer tanken slå dig. Att det är du som måste ändra dig för att få ett någorlunda liv. Ska inte tro att de vill hjälpa dig. De vill begränsa dig och hålla dig på plats. Kommer aldrig bli som dem för vi är arbetarklass. Vi är så kallat lite mindre begåvade. Vi jobbar hela livet för att senare bli rånade. Och samma sort som vill hålla oss kort. Vi ska finna oss i skiten och den lotten vi fått. För om man sticker upp och vägrar lida snällt blir man stämplad som en samhällsfarlig galen kriminell. Så om jag är den som borde sitta i bur, då kan man fråga sig, vad fan är då du? Vem är du att stå och peka finger åt mig? Vem är du att kritisera mitt liv? Vem är du? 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 Jag vet du viskar bakom min rygg när du tror jag inte ser. Du tar dig rätten att fördöma, tror dig veta vem jag är. För att någon som du känt någon gång känt någon som kände mig. Och för att saker som jag levererar irriterar dig, så hjälper du gärna till att snacka så att rykten sprider sig. Så att folk som biggat upp mig börjar tissa ner min grej. Men vad vet du? Vet du vad jag drömmer om? Drömmer om. Vet du vad jag tänker på när mörkret faller över stan? Vet du vad jag upplevt, hur jag blev den jag är? Eller dömer du mig bara utifrån ytan som du ser? Nej, jag har aldrig varit någon fin i kanten tjej. Har hår på mina ben, jag tar en snus och gaddar mig. Och det faktum att jag står på scen, det kanske skrämmer dig. Men ingenting berättigar de saker som du säger. Nej, så vet du vad, att från och med idag så sköter du dig själv och du låter mig vara. Vem är du att stå och peka finger åt mig? Vem är du att kritisera mitt liv? Vem är du? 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 Vem är du som tar dig rätten att döma mig nu? Vem är du? Du har väl ingen aning om vem jag är, eller hur? Vem är du som tar dig rätten att döma mig nu? Vem är du? Du har väl ingen vem jag är, eller hur? Eller hur? Eller hur? Du har väl ingen aning om vem jag är, eller hur? Gra, ajaja. Stö.